Shudder taxa till banan, förbereda för uppdrag, Cass, Mike. Kan man spåna på Senaki? Inte än. Ja just det, man måste landa saker först. Eller? Yes, jag är några minuter out med en capture squad. Så ni får gärna se till att det är rensat på Senaki när det gäller luftvärn och flyg och sånt. Det är ganska tomt. Ja. DCS-crash. Jag kommer flyga en deep strike för att hålla fienden uppe, hållna borta vid Mike, så det borde gå bra. Jag har merchat med två SU-30s. Åh, oh, inte så roligt. Ja, en Fox 2 kvar. Ah, den fick man ändå den där. Ja, den är 73. Kör du ta banan Kutaisi? Eller förlåt, Skobletti. Lämna tillbaka den bara. Inga löften. Ja, så fan, jag tittar på SU-30 och den. Jag känner, helvete vad jag vill ha en sån här i DCS. Inte en SU-35 då heller. Nej, jag vill ha en SU-30, för jag vill ha en 2-seater. Så att så många ryssar som möjligt kan stryka med när du kraschar? Jajamän! För han vill flyga mamma. Nej, men jag vill ju ha typ rysk ekvivalens till Strike Eagle. Ja, det är väl SU-34. Kind of, jag hade inte haft något emot den heller. Om man säger det så. Det hade Putin. Han tycker inte du är... Det måste man ju få. Jag menar, det är ju inget... Kan du lika gärna köra manuellt med liksom mild depression eller sånt där? För får du ingen indikation när du ska fälla så... Jag tror att det är jag som behöver plugga mer helt enkelt. Det är nog svaret med allting gällande ATN. Jag behöver plugga lite mer. Ja, jag tror att det var lite special med de där bomberna. Man var tvungen att ha... ställa in hudden i något speciellt läge eller vad det var. Ja, fast att ställa in hudden i RP-läget, det har jag gjort. Det är det som är det konstiga. Ah, ja. Jo, men jag tror att det var en grej till, liksom. Ja, jag kollar upp det inför näst... oj, där har vi någonting som flyger. Är det du? Jag flyger. Det är inte du. Det är en MJ8 vars dörr skjuter på mig. Jag har ingen aning. Han flyger på samma höjd. Alltså MJ8 flyger på samma höjd som jag och brassar iväg med sin kulspruta. Det är ändå lite ballsy. Ja, jag flyger inte på någon höjd alls att tala om så att... Ja, jag fick första målet så det är bara att fortsätta beta av målen här. Min crew chief kan ju inte ens hitta handtaget för att släppa ut infanteristerna, så jag vet inte fan om han ens hittar hur man skjuter med bössan. Så. Kör du gå in mot mål 2? Förhoppningsvis kommer jag inte slösa bort 2 GBU:er på det här målet. Now pull up! Shit, vad var det? Det var en luftvärnsrobot som stack iväg precis. Ja, jag har något i sikte nu på här, ska se. Fox 3. En del. Splash! Det här är nog vid egen farp, tror jag. Den är nere vid golf. Pull up! Jag tittar direkt den. Du får inte säga samma sak 2 gånger, det blir jättebra. Då tror man att det är loopar i ljud. Ja, fast det är 2 hemrams, nu är det ju där till riktig jävel som... Det finns 3 mål kvar på det här stället, sen finns det en liten konvoj på väg in också. Är du en sån där fin kanon? Jag försvann alla mina frames igen. Ja, det är...
frames and raw frames and... Inte här, inte här. De tittar på fotboll. Kan jag få tillbaks dem? Kan jag få tillbaks dem någon gång? Nej, då. Nej, då. 37 stridsflygsdivisionen, gott folk. Ja, det är någon som spelar in, hoppas jag. Självklart. Jag tror att det är sonen som hoggar VLANet här, för det blev helt plötsligt väldigt mycket artefakter och skit. Just det, kan man ju landa på sin akt. Tjurspan efter luftmål. Där är den jäveln. Så här. Fox 2. Ah fan, det är... Yes, jag fick honom! Jag fick honom! Undo, S24. Rakt underifrån, i brant stigning. Shit, jag ligger lite högt, men jag får hoppas att luftbromsarna kan kompensera. Det är dumt att ha en heater aktiverad när man kommer in bakom dig, kände jag. Det är precis vad som behövs. Ja. Scout, kort final. Senaki, bana 2-7. It's a bomb truck to rival the Strike Eagle. Vad är det för Tyson vi skulle ta nu eller? Jag vet inte hur utbilden om jag rearmar så måste jag cykla power för TGP'n för den resetas. Ja. Jag blir irriterad på det. Every time. Så nu måste jag vänta i 3-4 minuter för min TGP att vara baka. Jag hade liksom 70 FPS nyss, tidigare. Nu har jag 13. Har du kollat din mus polling rates? Nej. Do it! Var hittar man det? I don't know, har du någon rolig mus? Jag har en vanlig Logitech. Din mus skulle jag vara. The meme is Ghost hade problem med att han fick massa lag där H6J inkommande mot Kutaisi. H6J är ett stort bombplan. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Skjuta. Nej, det där var inte... Ja, jag skjuter ut mig. Jaha, jag ville kolla på mina bomber, men eftersom shooter håller på att lägga sina bomber så får jag bara kolla på shooters bomber. Altitude, altitude. Puff! Nu är det really close to serve.
kör vi väl mot Senaki då. Väldigt bra. God verkan i målet. Det är bara en T90 kvar där bort nere. Hur många T90 sa du? En T90, det är något. Två tredjedelar av sitt liv kvar bara. Och så har vi en oljetank och S-vapen idag. Jag ser T90. Han skjuter, det ska han ge fan i. Pull up, pull up. Bums. Kan vi köra en lite säng? Åh, det var så nära. Det är lugnt. Vi har den där lilla saken han hatar också. Ja, så han skjuter på mig med kulspruta. Jag skjuter på honom med kulspruta. Jag känner att jag behöver gå och hjälpa Senaki att bibehålla sin existens just nu. Gör så. Jag är på väg tillbaka snart. För Rapier-batteriet har börjat bli väldigt glatt på att skjuta, men jag känner det... att inte mycket händer. Det kommer lite saker här. Ja. Ja, nu skjuter mig 24. Kom igen. Nås! Pull up, ja, det var ett ironi om den skjuter på mig. Kan man laga? En har inte en mördad. Scout rullar två kappuppdrag snack. Nu ska jag gå och kolla fotboll med resten av dårarna. Pull up, pull up! Altitude. Sal, jag ditt mål pull nu, tätt. Ja, bra träff. Äkla var han... Kutaisi är säkrat, Shooter återvänder till Senaki. Jag hade ingenting för att ta hand om defansen eller grejer, eller byggnader. Okej, okay, jag fick bara strike was cancelled efter att jag slog ut bränsledepån. Ja, men, bra, då vet jag det. Jag kommer också hoppa av för fotboll så fort som jag har återvänt till Senaki med mina nya poäng. Du har ingen sidewinder kvar. Det har jag, vad vill du använda den på? Det finns en, ja, den H6an bakom dig. Ja, den har jag låst på, don't worry. Är fan frågan om ni ska fortfarande kunna titulera er piloter i 37 om ni avslutar så här på the cusp of victory bara för att gå och kolla på lite fotboll. Du pratar med en person som rensat två fientliga baser. Ja, inte ensam kompis. Nej, Mike var ensam, men inte Kutaisi. Mike har jag suttit och rensat luftvärn på två gånger. Och en bunker. Fox 3. Jag kommer två tredjedels av vägen till Kutaisi nu. Jag har capture squad ombord. Så se till att det blinkar bara när jag kommer fram. Jaha, du gjorde också en ämre. Ja, men... då är den här jäveln död nu. Det är väl kul. Om han undgår båda ämren så är han min. Han är död. Det gjorde han inte. Dubbelglädje. Men det ska inte finnas någonting. Jo, det finns en halvdöd SA-19 vid Kutaisi. Jag kan se till att slå ut den bara för att vara säker. Ja, den kommer skjuta på mig nu. Vad har vi mer här borta då? Stilpoint, 1-7, enter, return. Vad har vi
Cursor zero. Pull up. Altitude. Målet brinner, men oklart om hur mycket mer dött det kan bli. Målet förstört. Allt är klart för dig, Erik. Är det så att jag kanske har slut på soppa snart? Ja, det brukar vara den som kommer som första varning. För att som första pilot har man ju inte begåvats med bränsletank på något sätt. Hej, Erik. Det var inte mycket till ljudbang det där. Det var inte meningen att vara en ljudbang heller. Det var meningen att du skulle få lite panik och tro att jag hade... Eller vad var Chinookens mer exakta smeknamn? Jag har glömt bort. Chitook. Så var det, ja. Så, nu finns det inte en enda grej kvar vid Mike. Det sa jag också tidigare. Skjuter på marken. Rank up, airman, sergeant, shooter person. Om ni förstår den referensen, gratulerar. Vill jag förstå den? Då har du spelat Bulletstorm, eller dess demo. Scout på väg mot Saki. 5 miles kvar.